Låst överallt. Vänta här nu. Jag kommer på vad jag kan göra. Bort med den. Så ska man göra. Sen tar man den. Varsågod. Åh för fan. Nej, det är låst. What the fuck? Det är fan låst. Men. Jag gjorde ju som han sa. Jag kanske ska gå så här då. Nu. Bam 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 bam. Jag är bäst i hela världen. Det är lite pussel där. Jag är lite dum i huvudet bara. Du vet, man måste, någon måste vara det också. Vad säger du? Säg att jag är dum. Hacka till allt det nu ska säga va. Hitte. Hitta jordglober. Hitta här och där, tror jag. Man kan inte hoppa heller. Eller ska man flytta på nära tills man får rätt, liksom. Det är kul va? Jävlar. Så de har låst den. Det går fan inte där alltså. Det blir läskigare och läskigare varje gång. Helvete. Jag hatar det här ljudet. Ja, verkligen hatar det här ljudet. För man hör det ljudet, då vet man att han är efter en. Vad ska jag göra? Jag ser alla koncentrerade nu så... För fan alltså. This black and white photo. Alltså. Fan ska jag göra? Verkligen. Med papper. Ja. Ingen bryr sig om honom, han löser det inte. Jag går ifrån. Kolla bort om de har tagit bort lite grejer. Nej, ingenting. Yes. Fan ska vi? Nej, vad ska vi någonstans?
Här får jag en damm på sådana här spel. Om man inte vet vad man ska göra. Står säkert någonting in i pappret. Men vad är det här? Nej. Sluta nu. För efter blodet då. Wow. What the fuck? Det här då? Oh, men, åh! Driver du? Wow! Vi kommer vidare. Vi stänger den dörren. Stäng. Ah! Då. Vad hack det blir, Backe. Lost. Ah. Okej. Ett, två, tre, fyra. Åh, oh, shit. Alltså fan vad jag gäspar till den där. Jag sover hur länge som helst. Det här är en sån här. Ingen aning om jag gör rätt eller något sånt där, men här, jävla vin. Shit, lite rött här. Det är så här då. Den där först, tror jag. Den först. Den här då. Ah! Nej, det är den här då. Hallå! Hit med dig. Där var rätt. Sen den här då. Sen den här då. Nej! Fuck, fuck. Den där först. Den. Nej! Nej! Nej, den här först. Den. Och den. Åh, jag håller på att dö nu. Nu är det klart. Stäng dörren. Ja, nu måste jag vänta en stund. Wait for it. Andas. Det är en spruta. Hello? Hello, hello, hello. Fan, ett jävla sjukhus nu. Vad fan är jag? Fuck. För fan läskigt. Öppna då. Åh.
Åh, oh, vad fan. Vad fan ska jag? Han såg. Okej. Okay. Han bryr sig. Vad är det för ett konstigt ställe? Vad är det delar från den jävla... gubben? Ah! Shit! Satan lever nu för dem. Ah! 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 Shit! Vad vill du? Ah? Fan härifrån. Ah! Vad fan är det händer? Shit! Ah! Oh! Låst! Ah! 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 Fuck! Dog jag? Åh, shit! Mm. Jag skrämmer ihjäl de där jävlarna. Kom hit då. Ja, kom då. Ja, kom här bro. Kom här då. Jag stänger dörren. Har buggat. Här då. Miss. Va? Lampa där. Fan. Han var skönt. Stege. Ah! Fan ska jag? Fan! Vad här? Fan vad läskigt det här. Fan! Upp! För böckerna. Magi. Ah, shit! Jag ställer mig på oss. Jävlar! Åh! Oh! Det där ska förstöras. Okej, jag måste upp där. Upp där. Titta nu! Vänta!
Yes! Träff! Ser ni då? Då ställs... Åh, vad ska jag göra? Åh, fan. Där är jag. Här. Yes! Va? Jag träffade en? Ja. Perfekt. Det var den andra. Vi får få den kvar där nere. Här, kolla. Nej. Han var så här trött. Jag är en docka. Ja, det var det. Hoppas ni gillar spelet och gillar att jag spelar så. Ge jättegärna en like och share den jättegärna och ja. Kommentera jättegärna vad ni tyckte. Om man spelar med lite mer skräckspel. Ge förslag i kommentarerna om ni tyckte om det. Eller om ni, ja, tyckte om det. Eller med det. Så hörs ni ses i nästa video. Hejdå! Okej, okay, nu är det så här. Om vi fightar.